Hej! Idag tänkte jag visa den här Helix som du kan använda för att göra cirklar i olika storlekar. Jättebra tycker jag. Och jag ska göra lite bujo-inspiration tänkte jag. Här är en Arch & Olive i storleken B5 så den är ganska stor. Och för dig som inte känner till Arch & Olive så är det ganska vita papper och de är 160 gram. Så, lite tjockare, så du kan använda i stort sett vilken typ av pennor som helst utan att det ghostar igenom, eller till och med vattenfärg funkar ibland. Jag har en Tombow stiftpenna och jag har en Unipin fineliner 03, spelar inte så stor roll, det var vad jag hade framme här. Och jag tänkte jag skulle göra en sån här månadsframsida här. Och då ritar jag bara i den största här. I en sån här bok är jag lite mer noga och då brukar jag skissa först med blyerts. Och sen gå på med min tusch eller gel eller vad jag nu vill använda. Här kan man ju göra lite av varje. Jag tänkte jag skulle göra lite blommor. Men när det är höst så kan man göra lite höstlöv. Lite svampar kanske. Eller något annat. Eller jul kanske. Det ska vara lite julkulor. Sommar kanske lite fjärilar. Det gör man ju precis som man känner för. Jag hamnar gärna på blommor. Tycker det är lite tacksamt. Ska vi se här. Jag brukar göra så att jag jämt suddar ut. Så att den inte blir så skarp, men så att jag ändå anar cirkeln. Ska vi se, och samma sak här nu blev det att jag suddade ut lite av mina blommor. Men jag ser lite, jag ska ju ändå fylla i dem sen med tuschen. Och beroende på hur säker man känner sig på det man ritar så kan man ju vara extra noga när man målar med sin blyerts. Och så är man noga och verkligen fyller i precis med sin fineliner efteråt. Eller också, jag gör ofta så här och bara får en känsla för ungefär vart jag vill ha det. Så går jag på med min tusch. Eller fineliner då. Efteråt och liksom ritar. Men det behöver inte gå liksom exakt på linjen. Tar och gör lite här uppe i hörn också. Jag kommer inte göra blommor runt om. Det kan man ju också göra precis som man vill. Om man vill göra en hel krans. Jag ska göra något sånt där på sidan som är på väg och ska slå ut. Lite knoppaktigt också. Jag vill ha någon liten blomma till här. Och sen tar jag min tusch och gör mina blommor här. Gör lite prickar och lite linjer så man får lite extra.
Japp. Vänta lite grann så det där får torka. Ska vi se om jag kan placera in den här igen. Vilken storlek det var jag använde här. Det var lite, måste varit den största i testet. Ja, den hamnade lite snett här. Men det ska nog funka. Ja, det blev inte riktigt 100, men bara det här får torka ordentligt så suddar jag ut de här linjerna. Vi kan prova nu. Och då är det ingen som ser att inte den där cirkeln hamnar riktigt där jag hade gjort den från början. Kan man ju färglägga de här blommorna om man vill. Det är ju fint också. Och här tar jag en Stig Fudibiori. Och skriver in månadens namn. Så kan man ju ha lite blå blommor om man vill. Eller någon annan kontrastfärg. Ska vi gå vidare här. Nu är det här inte torrt än. Det kommer nog att färga av sig. Jag tänker också att jag kan visa hur jag tänker man skulle kunna göra lite till veckodagar. Skulle man ju lika gärna kunna ha cirklar. Ja, nu kör jag lite på. Har jag inte mätt någonting här eller testat. Men det är det som är så bra när man har blyerts. Det här är 1, 2, 3, 4, 5 hålet. Då kan jag ju använda det här också. De blir lika stora. Men istället för att ha någon typ av kvadrat eller så, så kan man ju lika gärna ha cirklar. Och man kan vara lite mer noga med placeringen här. De hamnar ganska långt åt mitt och lite luft där. Å andra sidan så kanske man vill. Sen hade jag väl ingen smalare washi-tejp här. Annars kanske det är så att man vill. Ska vi se. Bara lägga någon sån här efter kanten. Så. Vill man ta upp temat härifrån framsidan så skulle man ju kunna använda det här till sina datumsiffror. Och samma sak här. Den är ju väldigt blöt. Det kommer mycket färg. Så det tar lite tid innan den torkar. Så nu är jag lite ivrig här. Skriver. Ja, nu stämmer ju inte detta med maj då, att första maj är en måndag, men sånt får ni inte bry er om. När man gör lite inspiration, då får ni liksom bara ta det här som det är och tänka hur ni kan använda det, eller hur du kan använda det, så det passar dig. Man skulle också, här naturligtvis så fyller jag också i med en annan penna. Man skulle också kunna tänka sig att man gör en fyrkant. Nu har jag ju inte kollat här hur stora de här ska vara. Om man vill ha 4 eller vad man vill ha. Men som sagt. Vi ser det är 16 här i alla fall. Så om jag gör den 7. Så gör vi en här. 7. Vi kan lägga till 7,5 kan man göra. Och så får man en centimeter emellan. Och det där kanske blir onödigt högt. Ja. Jag freestylar lite här. Det här är ju sånt som jag har gjort tidigare men inte just i den här boken. Så att
Ja, jag har förberett mig så pass att jag vet vad det är jag vill göra, men jag har inte tänkt till riktigt exakt hur jag skulle göra i den här boken. Här kan man ju ta någon av de mindre cirklarna och helt enkelt göra en cirkel. Och så gör jag en linje här. Och som sagt, jag skissar allting med blyerts, men sen fyller jag i med min tusch eller vad man nu vill använda. Gelpenna, whatever. Så att det kan du ju göra själv. Och även här då kan man ju skriva sin datumsiffra om man vill. Och skriva veckodagen någon annanstans. Eller jag är ju lite förtjust i det här med att skriva det på. Men du skulle lika gärna kunna ha den, inte vet jag, här kanske. Eller här. Som sagt brukar jag fylla i. Och sen sudda. Ja, jag tänker också att man skulle kunna även här göra en cirkel i cirkeln. Och den där tvåan, jag ska se, det kanske är lättast med ettan här, lite mindre än de andra. Jag hade en idé om man gör två cirklar här. Ska se om jag kan pricka den här cirkeln. Det är ju frågan där nu när jag inte har märkt ut. Ser ut att vara så femte. Det här med att pricka in den i efterhand var nog inte så bra. Det kanske är lika bra att använda. Oh. Det här kommer inte bli riktigt bra. Lika bra att använda till den stora cirkeln. Asch, nu har jag redan gjort en punkt där. Ja. Vi ser, den blev lite större. Den stora cirkeln är nog lika bra att göra med tusch direkt. För det här med att pricka i den i efterhand, det var ju hopplöst. Men använder man de här mindre, då funkar det bra. Jag vet också någon variant där man målar i med kolirofärg här och skriver med svart efteråt. Det hade jag egentligen tänkt visa också, men det får bli vid ett annat tillfälle. Det är väldigt snyggt. Sen skulle man också kunna göra en typ av mood tracker. Jag ska visa vad jag har gjort i min julbujo. Men jag kan bara visa här. Min julbujo, då gjorde jag ju små julkulor och de kan man ju ha i lite varierande storlek också. Oj. Lika bra att hålla i här så att den är. Nu kommer jag inte att göra 30 kulor här, men ni förstår idén. Man använder de mindre cirklarna. Sen kan man göra då små snören om man tänker sig. Som hänger. Jag ska visa er hur detta blev färdigt. Men kan man säga det att en helix som man kan rita cirklar, det är alltid användbart.
Vill man så kan man ju ha små rosetter här, kanske. Ser nästan ut som små myggor som sitter på armen. Så denna, den måste man ha. Nu ska jag se, här är min julböjo. Och då använde jag, det syns inte så bra i det här ljuset, men jag använde Yellow Roll, Stardust, som glittriga. Och så har jag fyllt i de här. Tycker jag var lite roligt. Sen har jag min svarta böjo här som jag har satt lite bokmärken i bara för att visa exempel. Dels den här som jag snodde rakt av från en annan tjej. Jag tyckte det var läckert. Då gör man ju två cirklar. Och sen linjerna här emellan. Man har ju den här linjen som man kan då använda så att man får det vinkelrätt. Och så mäta ut då 30 eller 31 dagar och så fylla i. Och sen har du där den här första, ta bort den där, första dagen i månaden. Här har jag gjort en väldigt enkel krans där jag bara har tryckt pennspetsarna mot. Sen ska vi se sista exemplet. Det är ska vi se. Den där varianten fast jag gjorde långsmala. Där jag då skriver siffrorna i de här cirklarna. Japp, så den här den har jag använt till väldigt mycket. Så det är lika bra att knappa hem en i shoppen direkt. Och ha så himla kul när den kommer. Hej hej!